den 5 juli 1980, Knodi, Ellen, Märta, Friden, och vi frågar våra vänner om ni kan ge se till känna och se något till oss. Vi hälsar er, er alla hjärtligt välkomna. Och det är Sonniken och hjärtligt Björnborg. Ja, om Sonniken har hjälpt. Kan du vova lite Sonniken? Ja, det skulle vara underbart. Men jag önskar att något om det går.
ge se till känna och se något till oss. Vi hälsar er alla hjärtligt välkomna.